bandet du absolut inte kan missa på Getaway Rock Festival 2011? Earth Crisis. Bokningen du fått mest skäll för? Papa Roach. Vem kommer vara snyggast på scenen i år? Oj. Det är många som kommer vara sjukt snygga. Jag tror Immortal kommer vara sjukt snygga allihopa. Vem kommer vara mest ohygglig att se i år? Ja, den var ju lätt. Jag vet inte fan. Niflheim. Ja, Niflheim säger vi. Vad är det dummaste man kan göra som besökare på ett festivalområde? Oj. Kasta saker är ju dumt. Det vill vi inte se någonting av. Nej, det är tråkigt. Somna är väl inte så smart heller? Somna är inte heller bra. Och om det är mycket sol så är det bra att dricka något annat än öl också. Vad kommer din uppgift vara under själva festivalen? Och vad var den förra året? Förra året, så som vi aldrig hade gjort en festival, då var jag med på allt verkligen. Jag var uppe på nätterna och brandade och allt liksom, städa till rubbet. Så här, jag hade fingrarna med överallt för att lära mig. Men egentligen så är min uppgift att har jag organiserat allt helt optimalt så ska jag egentligen inte ha någonting att göra, hur konstigt det än låter. Men ju mer kaffe jag dricker och kan kolla band och inte gör något, desto bättre. Så jag hoppas att jag inte gör någonting. Konstigt det är lätt.